Hej och välkomna till Lillördag med Siffer och del 3. Det är alltså en playthrough vi kör här och vi följer karaktären Siffa som jag spelar här då, en Jedi Knight. Vi har då tagit oss ända upp till level 3 just nu och vi ska ta oss in i en grotta och göra vårt class quest. Vi ska nämligen försöka stänga den här grottan för Flash Raiders håller på att ta sig in i The Jedi Valley, eller man ska säga Padawan Valley, där Padawan har sin training ground, alltså träningsställe för Padawans. Och de tar sig in hit och de håller på och anfaller oss Jedi, så vi har fått försvara oss och nu har vi fått reda på att vi ska försöka ta oss till denna grottan, ta oss in och försluta den så att de inte kan komma in i dalen längre. Så vi börjar! Ja. Där har vi ju en. Som sagt, en Flash Raider. Där ser vi att vi ska försöka döda 10 sådana här också här inne i grottan. Så. Yes. Lite fokus i sig. Avslöja med Force Sweep. Yes. För övrigt så kan jag säga att jag faktiskt själv har börjat spela lite på vad heter det? Jedi Knight. Och där kommer ni få se lite mer i helgens lördagsgodis som kommer. Och även få ta del av min nya karaktär som jag har börjat spela där med. Det är nämligen så att jag även har bytt server. Och tala lite om vad som har hänt. Jag kommer inte avslöja vilken nu just nu och jag kommer absolut inte prata om mer än det jag ska prata om i detta avsnitt och det är det just som du håller på att göra. Alltså denna playthrough. Och jag hoppas att förra gången fick jag ganska bra kommentarer och jag hoppas ni njöt utav att faktiskt vara med och titta. Jag hoppas ju också att det är några som i alla fall inte har den storyn jag såg att det var en kille som hade det, vilket var lite tråkigt då då. Men jag ska försöka underhålla så mycket som möjligt och jag kommer även visa vart Datacrons finns under tiden jag levelar upp så att det ska inte vara helt förjävligt där och titta. Dessutom så kommer jag gå igenom lite rotations och sånt vidare då när vi kommer längre fram i den här serien. Ja, då ser vi då att vi har varit klara med döden av 10 stycken, men som sagt, vi tar ut hela grottan på grund av att vi vill ha loot och vi vill ha XP. Så, då går vi vidare. Ska vi se, det här brukar vara slutet på de här grottorna för mig när de ser ut så här. Det är lite coolt när det låter flash raids överallt, man får titta sig runt. Stop struggling, nästan. Padawan. Your life was over the moment you set foot here. You're Mahatachi Wanchi, a Ethiopi. Because the order must evolve, and you are weak. Whoever you are, step away from that Padawan. You are dangerous. You killed my soldiers. Not attacking, cleansing. And we have only begun. Lay down your weapons. I don't want to hurt you. The old order is dead. Long live the new order. Oj då. Där ser vi faktiskt att det var en Jedi ser ut som låg bakom det här. Mycket förvånande måste jag säga. Men som sagt, vi gjorde slut på hans medhjälpare och honom. Asda wa hota hagwatopi. You two all right? What happened here? Lugusinopi chonki. Fakota chi oto endiha. Thank the force that you're both safe. This man's no Jedi. At least not one of us. He organized the attack on the training grounds. Called the Flesh Raiders his soldiers. I warned the Council these natives aren't mindless beasts. This is proof.
This lightsaber, there's something familiar about it. Strange. You held off all these attackers by yourself with only a practice saber. Impressive. I followed my instincts, that's all. They served you well. This battle's over, but we don't want any more flesh raiders coming through here. That should hold them back for now. I can see why you're a Jedi Master. When you get as old as me, you learn a few tricks. Who never wonder your power cooker to Ronti? Not yet. I'll get you to a med center. You seem all right to travel alone. Report to the Jedi Council. This valley isn't safe yet. I don't feel good about leaving. We have Jedi Knights rooting out the last attackers. You're needed elsewhere. Follow the path leading out of this valley. You'll find the Jedi Temple through the mountain pass. See you there. Ja, det ser då ut alltså som att vi har nöjt våran mästare och vi ska ta oss vidare. Vi ska alltså ta oss till Jedi Temple. Och det ska bli en resa då som vi ska be oss ut på nu. Vidare alltså till Jedi Temple härifrån och se vad vi får för nya uppgifter. Vi har alltså hjälpt dem och rensa dalen på Flash Raiders. Och där de säger då att nu har Jedi Knights kommit till platsen och ska ta hand om de sista Flash Raiders som är kvar in i dalen. Så, då lämnar vi alltså den grottan och vi ser direkt att pilen pekar neråt. Vi kan ta fram kartan och titta vart vi är. Vi är alltså här. Och vi ska ner till Jedi Temple. Så jag antar att vi bara springer åt det här hållet. Och sen får vi helt självklart fightas lite under den tiden. Ser ut som. Där hade vi lite. Ja, vi kan nog ta oss förbi dem i alla fall. Ser ut som den här vägen leder oss rätt i alla fall. Yes. Så vi tar oss alltså vidare uppåt. Jaha du, här kommer vi inte längre. Och några som ville hindra våran väg vidare och slöar ner själva grottan för oss. Ja, jag tror vi ska kunna ta den här vägen upp. Eller kanske inte, det ser faktiskt lite misstänksamt ut. Nej, vi tar oss tillbaka alltså, över bron där istället, för det ser ut som det är ett måste. Det är lika bra att vara på den säkra sidan. Så slipper vi gå runt igen sen liksom. Så, nu är vi på rätt väg igen. Ja, där fick vi en kodex. Ser att det var för Unix Beast vi hittade där. Japp. Som ni ser så är det en liten bit att springa till Jedi Temple där vi ska ta våra nya quest. Och under resan ser vi att det är Flash Raiders nästan överallt. De har mer eller mindre sett in allt de hade i den här dalen. Jag
vet förresten att det ska finnas en chest här borta så vi kan gå och hämta den. Den, jag kom just på ett. Det är faktiskt ett ställe där man ska... kan gå och hämta lite grejer om man vill ha lite loot. Så. Ska vi se vad vi får för något loot. Vi såg att vi fick ett par boots där i alla fall. Som hastigast. Ja, vi ser att de har ju inte dugg bättre då, då. Men det är i alla fall någonting man kan komma ihåg. Man kan gå och kolla. Man får ju lite cash också. Så det kan ju faktiskt vara vettigt att gå och kolla den. Du vet ni det. Ska försöka visa så mycket trick som jag kan. Och förhoppningsvis så ska jag inte glömma bort allt för mycket. Men ni får jättegärna hjälpa till och lämna kommentarer om det skulle vara så att jag glömmer något som ni tycker jag väl sett lite serien och som ni tycker andra ska göra när de lever upp. Så kom gärna med förslag. Jaha du. Jag tror vi faktiskt glömde... döda två Flash Raiders på vägen här också. Det var ju lite klantigt faktiskt. Så vi tar oss tillbaka och gör det helt enkelt. Vi hade ju några här uppe i bergen så det ska vi inte vara. Ja, och då var det självklart speciella Flash Raiders som vi var tvungna att döda så... då får vi helt enkelt gå och göra det nu då. Det är... man ska vara uppmärksam. Det var lite slarvigt av mig där och... ja, här uppe har vi väl... en bergsäker då då. Så vi går vidare sen. Då fortsätter vi och ta oss vidare. Ja, var självklart då började de spåna när vi sprang tillbaka där. Det var ju lite roligt. Som ni här så kan jag ta mig visar. Ja, som ni ser så är vi då framme vid templet, Jedi Temple. Kanske inte är så mycket för ögat just nu, men vi får ju tänka på att Titan är ju relativt nytt för Jedis. De har ju sökt sig hit efter attacken som ägde rum på Coruscant. Av sitt. Och har byggt upp sin Jedi Order igen. Så att man får väl inte kräva allt för mycket av dem, så att säga. Här hittar vi ett nytt quest. Padawan, I heard you've begun your trials. Master Orgus speaks very highly of you. No doubt you're pleased to have come this far. But some Jedi have the ability to do more, help more people. Interested? What's involved in this assignment? A war is brewing in the greater galaxy. The Sith Empire plots against the Republic, and the Republic looks to the Jedi for aid. But not all who train to become Jedi are skilled combatants and leaders. Many are scholars, diplomats, strategists, and scientists. Which is why we've created a simulation to test Jedi and Padawans and certify them to lead Republic troops. You want me to participate in this simulation? That's what I'm asking. The droids here in the Yard have been programmed to act according to Imperial military protocols and battlefield tactics. Demonstrate your proficiency at defeating these droids, and you will be on your way to qualifying to lead Republic troops into battle. Can you do it? You can count on me. Excellent. The first set of training droids are ready for you. Get to it. Yep. Som jag då fick reda på här är att de alltså testar Jedis och ser om vilken sorts Jedi du är, om du kan alltså vara ute och slåss mot Sith så du är en combat Jedi som alltså har färdigheter i strid. Och det är väl lite mer vad vi är då då. Självklart eftersom spelet är så tillverkat. Nu ska vi se. Där har vi droids. Vi chargear som sagt in. Mm.
första. Mark 1 training. Så vi går och lämnar in det. I'm impressed. Hopefully we'll have something more challenging for you soon. Ja, vi klarar alltså det första testet och vi gick upp en level till level 4. Och då ska vi alltså försöka ta oss vidare in i The Jedi Temple. Oj, här utanför står det också någon som har en uppgift till oss. Peace unto you, friend. I bear word from the masters of the temple. Will you take a moment and hear my message? By all means, my friend. Let us talk. You do me great honor. Your present mission is all important, but the masters want to make sure you do not miss what the temple has to offer. When you have time, see Master Mochida. He will guide you in the other skills of the Jedi. Yep. Spännande. Det känns som att han faktiskt ledde oss vidare till våran tränare. Oj då. Nu fick vi en ett holo message här som vi tar och tittar på. Padawan, I'm Satil Shan, leader of the Jedi Council. I'd like to speak privately with you before we meet with the others. You have my full attention, Master. What do you need? This isn't a discussion for a comm channel. Come to my meditation room in the temple. We'll talk there. Oj, det börjar hända mycket. Satil Shan, kommer ni kanske ihåg? Jag hoppas i alla fall ni gör det om ni har tittat på de filmerna som... De trailerna som var inför spelet, om vi ska säga så. Så borde ni komma ihåg henne, Satil. Vi ska helt enkelt till börja med... Vi tar Satil sen. Vi går upp och kollar på vår trainer. Jag tycker det är någonting som jag är intresserad av att se vad vi kan lära oss. Helt enkelt. Och vår tränare då här uppe till höger. Det är först till vänster då, så svänger vi in höger här i den här salen. Och här ska vi då ha våran tränare. Och jag kan säga att där finns counselor-tränaren också, om ni vill veta det. Så. Ni skulle glad to share my skills with someone talented. Så, då lämnar vi in quest där på grund av att vi hittar våran. Och nu har vi lärt oss Saber Ward. Och slash rank 2. We can spy anytime. Vi gör mer damage. Så där ja. Och då placerar vi ut de skillsen. Och nu ska vi alltså ta oss ner till Satil och se vad hon har att erbjuda och vad hon har för meddelande till oss. Självklart så är det ju väldigt intressant att höra vad hon har att säga, på grund av att hon är en huvudperson i själva storyn. Yes, och då tar vi oss helt enkelt ner i The Jedi Temple. Längre ner i korridorerna och vidare. Här inne förresten har ni Katina. Det kan alltid vara bra att gå in när man ska vila. För att få, vad heter det, rested XP. Vilket alltid är bra. Så. Welcome, Padawan. The temple is already buzzing with accounts of your heroism in the training grounds. Master Orgus told me you battled flesh raiders and a force user armed with a lightsaber. That must have been a disturbing confrontation. Are you all right? I'm sorry things ended in violence, but I'm glad to be alive. Taking a life affects the living force and the one who does the killing. This is why Jedi enter battles calmly, with reason. Emotions like fear and anger lead to the dark side. The man I fought wasn't angry or fearful. Not on the surface, perhaps. As the Jedi Code teaches us, there is no emotion, there is peace. Remember those words when times are darkest. And take this. The Code is a source of strength, but some backup never hurts. I'll see you soon in the Council Chambers. Ja, då har vi alltså pratat med våran, ja vad ska vi säga, högsta master, ska vi säga här inne. Och Satil som gav oss, vi kände och fick lite gear som vi ser det bättre här.
Dessutom fick vi ett nytt mission, och det är att ta oss upp och prata med dem allihopa. Och vi gör det innan vi avslutar för idag, så tänkte jag att vi skulle gå upp och göra det. Sen tar vi oss alltså vidare till nästa gång. Eller annars sen tar vi oss vidare nästa gång istället och ut och questar. Så vi känner att vi kommer få en fresh start här. Då ska vi in och träffa The Jedi Council. Och det här är alltså där de håller till. I searched the temple archives. This force user leading the Flesh Raiders never received Jedi training. Then the Sith have found us. Shouldn't we get ready for them? Calm yourself, Padawan. We can't be certain of anything yet. But we've all sensed a growing darkness. Perhaps it's finally revealed itself. The enemy I faced wanted to destroy the Jedi Order. Can't get much darker than that. Well, that brightened up the room. Everyone, this is the Padawan who saved our people in the training grounds. This is Master Kiwix and her extremely vocal Padawan, Kira. The other masters are transmitting from distant worlds. It's unfortunate our numbers are scattered. Indeed. The temple's safety is unexpectedly threatened. The Flesh Raiders were disorganized primitives before today. They carry blasters and work like an army. We need to find out why. The man leading the Flesh Raiders probably wasn't acting alone. Much of Tython remains unexplored, and we have few resources to spare. I'll handle it, with the help of my new Padawan. Orgus, you haven't taken a Padawan since Coruscant. The Force is strong in her, stronger than I've seen in decades. I can think of no finer master to complete this Padawan's training. It will be a privilege. Don't get too excited. You're in for some hard work. You'll find supplies in my chambers downstairs. Go equip yourself. I'll meet you there. Där ser vi då att vi fick träffa The Council, The Jedi Council. Som inte är allt för stort just nu. Och det känns som att några av Jedi är ju alltså utspridda. It's time we returned to Coruscant. På flera planeter. Return to what? Ruins and Senate interference? Men we came to Tython to rebuild and refocus. Jag tänkte att detta är vad vi fick vara med om denna gång i lillördag med Siffer. Och vi kommer då alltså återuppta och ta oss ner och hämta lite equipment som de säger. Men det kommer vi göra till nästa gång. Just nu så avslutar vi för denna onsdag. Och jag hoppas ni följer med till nästa gång. Eller till lördagsgodis för SVTOR helt enkelt. Så jag får tacka för mig. Och Siffer out.